Vill du lära dig att göra pull-ups? Ja, men då är det här videon för dig. Fortsätt kolla, för jag ska gå igenom tipsen, knepen, övningarna som du behöver för att kunna komma till att klara av att göra pull-ups. Det första vi kommer börja med är hur vi ska hålla stången. Vi vill inte hänga i fingrarna så vi kan glida av, utan vi vill ha ett bra grepp. Hålla ordentligt tag om stången, och som du ser så har jag inte tummarna här uppe, men jag lägger tumgrepp så jag får ett tumlås, så att jag får ett ordentligt grepp om stången. Hur brett ska vi hålla då? Ja, ungefär axelbrett eller lite bredare, här kan vi välja, och gärna variera också. Men det som känns lagom kan vara axelbrett eller lite bredare. Den första övningen vi ska göra är dead hang. Här vill vi hänga. Du vill inte hänga och dingla med benen och en så här avslappnad kropp, utan spänn kroppen, spänn benen, spänn rumpan, spänn magen och häng. Det här är grunden för att vi sen ska kunna dra oss upp. Andra övningen, det är skapela pull-ups. Här vill du röra skulderbladen upp och ner. Den här kan vara lite knepig att få till i början, men försök att röra dem upp och ner långsamt. Det här är en superbra övning för att hitta rätt kontakt med rätt muskler som du sen behöver ha starka för att dra dig upp. Vi går vidare med nästa övning som är rodd, och här kan du göra det lättare genom att ha fötterna närmare rumpan. Känns det lätt så kan du flytta fram fötterna, då blir det tyngre, och när det här känns för lätt, ja, då kan du sedan flytta upp fötterna och ha dem till exempel på en box eller på en bänk, då blir det svårare. Kan du göra 10 stycken, då kan du göra övningen svårare helt enkelt. Träna med ett gummiband kan vara ett bra alternativ att lägga in i träningen. Det är ingenting som jag skulle rekommendera att bara träna med det, men det kan vara ett bra alternativ att lägga in så att du får känslan i kroppen hur det känns att göra hela rörelsen upp och ner. Och sen är det också lätt att känna hur man blir starkare, att man kan ta ett lättare och lättare gummiband. När du tränar med gummibandet kan det också vara bra att öva att gå lite extra långsamt på vägen ner. Den absolut bästa övningen för att klara av pull-ups eller bli starkare i pull-ups, det är negativa pull-ups. Det betyder att du hoppar upp och sen håller emot långsamt ner, och så långsamt som du kan helst. Har du svårt att hålla dig uppe och det tar så här 1-2 sekunder innan du är nere, då finns det ett alternativ jag kan visa dig. Men det här är verkligen en övning som jag är så här, det är den bästa övningen för att komma till att lära sig pull-ups helt enkelt. Känner du att det är jättetufft och svårt att hålla i stången på vägen ner och att du bara åker ner på en gång, då rekommenderar jag den här övningen istället för att bygga upp styrka för att klara av att göra de negativa pull-upsen. När den här går bra så kan du sedan ställa dig på knä så att du har en progression från den här vidare upp mot negativa pull-ups. Det du ska tänka på när du gör pull-ups, det är att ha en stark kropp, spänd mage, spänd rumpa, och sen vara lite bestämd och tänka, nu drar jag mig upp. Det kan vara svårt om du slappnar av i kroppen och du känner en tung känsla och försöker dingla med benen och försöker komma upp och sparka och sådär. Utan ha en stark kropp, bestämd känsla, dra dig upp. Nu har vi gått igenom en hel del övningar som är bra att träna på för att du ska klara av pull-ups. Vi började med att hänga. Alltså dead hang och bara hänga, det är ju en superviktig övning, för kan vi inte hänga i stången, hur ska vi då kunna dra oss upp? Så den är jätteviktig. Och den är också bra att fortsätta öva på för att få ett starkt grepp. Ju starkare grepp du får, desto mer kommer du också kunna träna. För du kommer känna att när du tränar så kommer du bli trött i händerna. Och ditt grepp, det kommer behöva härdas. Du kanske kommer känna att du får så här valkar i händerna och att du blir liksom härdad i händerna. Det hör till lite. Det är sådana händer man får när man tränar pull-ups. Ja, efter det här gick vi vidare på skapela pull-ups när vi jobbade med skulderbladen. Rörde oss upp och ner långsamt. Och sen gick vi ju vidare med roddarna. Och roddarna kan du ju då variera och skala upp och ner när du vill ha lättare eller svårare. Och lite när du blir starkare så kan du ju göra dem svårare. Sen gick vi vidare på pull-ups med band, där du även kan skala dem med tjockare band i början och byta till lättare när du blir starkare. Och sen favoriten då, ja, men det är ju negativa pull-ups. Hoppa upp, håll långsamt ner, och även här så kommer du ganska snabbt märka att du blir starkare om du tränar såklart. För grejen är att vi behöver ju träna de här, och vi behöver ha tålamod för att klara av pull-ups. Hur ofta ska vi träna dem? Jag ser en del personer som kör pull-ups och tänker såhär, nu ska jag klara pull-ups och träna varje dag.
och kroppen behöver vila emellan. Alltså det här är jobbiga övningar för kroppen, speciellt när vi håller negativt ner. Den är supertung och det kommer också märka att några repetitioner går bra, sen så tar det slut i armarna för att den är så jobbig den övningen. Skulle vi öva den en varje dag, ja men då kommer ju armarna till säga stopp. Så vi behöver vila alltså 2-3 pass i veckan, det är lagom, där du liksom kör de här övningarna och där du sen skalar upp och gör dem lite svårare och gör lite, du kan ju göra både liksom deadhang, att du kan hänga längre, men även när du hoppar upp och håller negativt pull-ups, att du kan hålla den liksom en längre tid ner för. Så kör de här övningarna så hoppas jag verkligen att du når din första pull-ups. Berätta gärna i kommentarerna hur det går med träningen och har du sett den här videon och klarat av att göra din pull-up, så får du jättegärna kommentera. Tack för att du har tittat på den här videon och jag hoppas vi ses snart igen. Hej då!